Tjenare! Idag tänkte jag vi skulle göra lite risgrynsgröt och ha med sig ut på vandringen. Det är gröt. Och till det behöver vi då en påse. Vi öppnar den. Och vi behöver risgröt. Sån här snabb risgröt. Den är klar på 3 minuter om man kokar den. Men vi vandrare, vi sväljer ju våran mat. Så tar vi en deciliter av den. Så. Och sen ska man ha... Sen ska man ha... 2,5 lite mjölk egentligen, men nu gör vi lite special här. Då ändrar vi receptet. Så då tar vi torrmjölk. Då tar vi 2 matskedar och sen slår vi på 2 deciliter kokande vatten sen, så blir det bra. Och sen ska vi ha 2 matskedar med socker, ja, 1,5 matsked, det blir precis perfekt. Och sen ska man ha ett kryddmått salt, det är sådär ungefär. Så. Sen kan man ju, vissa gillar kanel i, vi kan ju ta i det redan nu. Slipper man släpa med extra ute på fjället sen. Och sen... Sen är det klart. Sådär. Och jag då, som inte kan äta gröt utan mjölk. Jag får ju göra en sån här liten mjölkpåse. 2 matskedar mjölk, lägger in en påse och så blandar man det med kallt vatten på morgonen. Så slår man i det sen när man äter. Det är burgret. Och lite kanel i om man vill, efter tycke och smak. Här passar det kanske inte med torkade äpplen och sånt där. Men det finns ju en länk på det där, hur man lagar torkade äpplen. Och så hade jag ett annat grötrecept innan. Och det har vi också där. Det var havregrynsgröt. Nu väntar vi bara på att vattnet kokar och det kokar ju här. Sänger vi av det. Och så tar vi 2 deciliter. Här är det inte bra att få i lite för mycket, för då vill det gärna bli lite klabbig gröten. Man vill ju gärna att den ska bli så stabbig som möjligt. Så här behöver man... Man måste ju inte ta ett mått och mäta med när man är ute på fjället. Så. Ruskar vi om den lite. Så. Tar vi den och lindar in den i den här lilla handbyten här. Så, får den ligga i 10 minuter. Så rör jag undan så länge, så syns vi om 10 minuter. Så det, då har det gått 2 minuter. 10 minuter menar jag ju. Här. En riktig geggamoja. Då går vi den där. Och sen har jag ju förberett och gjort i ordning min mjölk. Det stod jag ju blandade förra gången, så det behöver jag inte visa nu. Gott. Det ser riktigt bra ut det här. Lite geggig på fingrarna. Jag gillar ju lite kanel i. Nu har vi lyxen att jag är hemma, då behöver jag inte blanda i det innan. Och så vill jag gärna ha lite mjölk i, så behöver man inte slå i hela mjölken heller som jag gjorde förra gången. Det här blir ju supergott. Kolla den. Vad gott. Nu hade jag ju 1,5 matsked socker. Det kan bli väldigt söt och god
måste man inte ha så mycket socker om man inte vill. Man får blanda lite efter tycke och smak själv. Man får prova sig fram. Men det är gott när man är där ute och får lite socker. Det går ju åt energi när man vandrar. Ja, om ni tycker det här var intressant så glöm inte att prenumerera. Och en tumme upp, ni som redan prenumererar. Ja, på återseende snart igen. Hej!